2124. Vilken eller vilka av de markerade punkterna är kurvans slutning större än 0? Så har vi A där nu då. Vi ska rita bara f prim x skulle större än 0. Vilken av dem? Så vi skulle den, C och F. Därför den går upp. Så vi skulle ha C och F. Skulle vi titta på B, negativ, alltså f prim x är negativ, mindre än 0. Så den skulle se ut sådär. Och det skulle se ut så här. Så A och E. C ser den 0. Alltså f prim av x är lika med 0. Det betyder det finns ingen lutning. Den måste vara där. Och den måste vara där. Så har vi B och D. Och sen D. Vad är det störst? Och den ska vara det brantast. Jag tänker på C. Så jag tänker på C. Det ska vara det brantast.